Men jag hade ju hellre velat att vi spelade på nyårsdagen. Nej, det blir igen. Nyårsafton menar jag. Visst. Nyårsafton. Bra tänk. Ja, är bra. Vet ni vad? Nu har vi precis spelat in avsnittet här idag. Och vi har upptäckt att vi har glömt att sätta i sladden till datorn. Så vi har ingen skärminspelning. Fredrik har tagit sitt ansvar. Men jag styrde skärmen otroligt bra. Den styrdes hela tiden, men dessvärre ser ni ingenting. Ja, lite skärmdumpar tror vi att ni kommer kunna se. Ja, vi har gjort lite någon nödlösning för Simon i alla fall. Vi får se vad han kan hitta på och hur det blir. Vi ber tusen gånger om ursäkt. Vi säger god jul, ta hand om varandra och njut av ett ganska långt avsnitt av Stryket, verkar det så. Så blir det. Ja, så är det. Ha, ciao. Nu kör vi. Gör vi. Då ska du känna dig välkommen till Stryket, avsnitt 158, på väg att välta in i dina öron. Podden som tar sport på ett alldeles lagom stort allvar och poolspel på ett mer allvarligt allvar, utan att det för den delen då blir tråkigt. Det här är ett litet annorlunda avsnitt vi har på ingång. Vi ska i vanlig ordning gå igenom kupong och snacka poolspel. Men vi har också en gäst på ingång i studion. Om en stund så har vi ynnesten att få besök av Daniel Harre, tidigare ordförande i Spelberoendets riksförbund. Nu för tiden anställd hos Svenska Spel för att handla frågor kring spelberoende. Ett ämne vi tycker är precis lika viktigt som vart strecken ska sättas på lördag. Fredrik, du är tillbaka i värmen i studion. Ja, jag fick ju inte vara med förra veckan. Nej, det var ju så. Fick och fick. Ja, okej. Okay, det var käppar i hjulen, kan jag kalla det för det. Ja, vi båda hade ju käppar. Ja, vi hade käppar båda två. Drog jag mig ur. Ja, exakt. Du backade ur i det lilla rummet. Ja, nej men så ledigt en poddvecka. Det kändes lite tomt. Mm, förstår det. Nej, men jag tyckte att ni gjorde ett lysande avsnitt. Det är skönt att lyssna på något som man inte vet vad som komma skall. Ja, förstår det. Ja. Lite mer överraskningar eller? Än i vanliga fall. Ja, men faktiskt. Ja. Det var en sak som ni tog upp, huruvida jag kommer kolla på Premier League-fotboll på uppesittarkvällen innan jul mot Frida. Just det. Och ni har helt rätt, diskussionen kommer inte ens tas upp. För att jag vet att det ska den tittas, så är det helt enkelt ett långt toabesök på telefonen. men så det, kan det bli. Så det, kan det, bli. Det, är som det kommer inte bli något hos mig heller, tror jag inte. Det är inte så. Där någonstans så är det som det är. Ja. Vet ni vad? Jag satt och fyllde på detta igår kväll. Lite frågor och tankeställningar så inför i dagens avsnitt. Och då skrev jag så här. Fredrik, tror du eller tror du inte att Daniel har en jultröja? Och i sådana fall, när tror du han tänker ta på sig den? Ja, men jag kan säga, man vet ju att så här, Daniel, han är korrekt. Ja, det är. Och då vet man ju, julavsnitt, då är det jultröja. Ja, det är så det är. Julfest, då är det jultröja. Ja, uppe sida kväll. Då är det jultröja. Ja. Så att han har jultröja. Söderberg, har du jultröja? Givetvis. Det är klart det är jultröja, men jag blir så besviken på er båda som inte ens i vissa fall äger en jultröja. Vad är det för jävla traditioner uppe i Boråstrakten? Nej, har ni på med? Jag får skärpa mig. Jag var på julfest nu, Finlandsfärjan på land, Åhaga här i Borås. Ja, det är det verkligen. Ja, det var festligt. Det är en salig blandning. Då var det en man som hade kanske den bästa jultröjan någonsin sett. Jag hade en jultröja och så stod det I'm sexy and I snow it. Ja, men den hade något. Ja, den hade något. Den skulle jag vilja ha. Vad står det på din, Daniel? Poolspel. Nej, står ju tyvärr ingenting. Nej. Jag hade de inte råd med text där, utan det blev bara en bild. Ja. Vackert. Vet ni vad? Julen är ju verkligen på ingång och med den så kommer ju också kanske den intensivaste stryktipsperioden som vi haft under det här året. Vi har stryktipset som vanligt 23/12. Sen har vi stryktipset igen, Boxing Day, 26/12. Med en jackpot på 26 miljoner. Vet vi det? Svenska Spel säger 26 miljoner. Ja, men säger de? De säger det redan idag liksom. Ja. Ja, kanske inte förrgård, officiellt överallt i några kanaler, men... Jo, jag har sett den officiellt. Du har gjort det? Ja, ja men det är bra. Igår kväll. Vet ni varför det är 26 miljoner, Fredrik? För att det är 26. ja, bara en kontrollfråga så, men det är bra. Jag hade hellre velat att vi spelade på nyårsdagen.
Nej, det blir ju en miljon. Nyårsafton menar jag. Visst. Nyårsafton. Bra tänk. Sen har vi ju då ytterligare stryktips i 30/12. Ja, det är intensivt. Så det är alltså då 7 dagar 3 gånger. Så här intensivt var det inte förra året, för då var Boxing Day liksom den, på något sätt den korrekta lördagen. Ja, det var kanske så. Ja, det blev du som har koll på... dagarna jag vände mig till Daniel, men visst var det så, då var ju liksom det veckans omgång. Mm. Precis, så var det. Den låg väl på en måndag eller söndag eller måndag eller vad då? Måndag var det nog. Men då fanns det ju inga matcher på lördagen där, så då blev det, det den som blev hela långhelgen. Men det var ju så nära att Staffan lyckades också med sin kupp att göra en sån enkel kupong förra veckan så att det skulle bli jackpot den här lördagen. Men chi fick han. Ja, verkligen. Ordnade Crystal Palace så att det inte blev så. Ja, magiskt. Det är magiskt att bollen är rund även för Staffan. Mm, verkligen. Ja, hur ser förväntningarna inför Boxing Day ut, Daniel? Ja, men de är väl jättestora. Man har ju sneglat lite på spelschema och sådär. Och det ser ut att vara tuffa matcher. Så att det blir en klurig kupong och det gillar man ju alltid. Och sen då kollade jag omsättningen förra året. Då hade vi 43 miljoner i omsättning, så det blir ju en jäkla häftig pott att spela om också. Ah, men jag tror att det blev förra, om jag inte minns helt fel, nu talar du ju upp Boxing Day. Ska jag tala ner lite då? Visst var det urtråkigt resultat förra året? Nej, det blev 155 000 på 13. Nej, det var inte urtråkigt. Men vet ni vad som är urtråkigt? För det har jag också funderat ofta på. Det som är urtråkigt, det är utdelningen kontra det som Svenska Spel hänger på liksom kroken och viftar framför din näsa med. Ja. Är du med? Ja, det håller jag med om. Det är det som är urtråkigt. Och det är likadant varje gång det är jackpot på... eller extra pengar på topptipset. Eller det gillar inte du. Nej, alltså menlöst. Det blir aldrig 250 000. Nej, men alltså man säger... Nej, det är för lite pengar för att det ska göra någon skillnad. Eller hur? Ja, men 26 miljoner är ändå en ganska många pengar. Ja, men du är ändå besviken. Nej, men, man vill ju ha... Så här, man vill ju, men 150, det kan jag acceptera. Mm. Det kan jag göra. Det ligger ändå i vårat för vet du vad, Daniel? Peter har sålt svarven. Ja, just det. Det har jag gjort. Oj, oj, oj. Nu ska det investeras här. Ja, Patrice ifrån Kungsbacka, kanske? Ja. Nej, men så nu har vi då du fick 1500 spänn för det. Ja, och då har jag sagt, då ska vi köpa en andel. För det är ju pengar vi inte har. De har ju lagrat i en svarv, för er som inte har hört den här storyn. Och jag lånade ut svarven till Peter och så sa han... För tre år sedan. Vill du ha tillbaka den? Nej, det vill jag inte, för den är ganska stor. Sälj den så köper vi en andel. Och då ska vi göra det i en jackpot-omgång. Och så sa jag, men då köper vi Boxing Day nu då. Och Peter bara, nej, det gör vi inte. Daniel, hjälp mig. Varför skulle ni inte välja den dagen av alla dagar? Ja, men tack för frågan. Jag tackar. Vilken bra följdfråga. Nej, men då menar Peter på... Vi kommer ju stranda på 155 000 här då, max. Nej, det klart inte gör. Jag tänkte att det är bättre 20, att ta 2018 så gav det 9,5 miljoner. Det är väl långt. Ja, men det kan jag väl ta då. Och var det nu 2018, då är det väl dags igen 2024? Ja, då är det ju boxen. Ja, 2023 är vi på fortfarande, men... Okej. Okay. Ja. 2023 är då. Nej, men då är det ju... Då är vi två mot en, Peter. Det blir Boxing Day. Då kommer vi faktiskt knipa en av dagens bästa spels dyrare andelar där då. Det kommer vi göra. Det blir bra. Ja, det blir jättebra. Och jag har ju haft min spelkassa på Dreams. Ja, där jag varje dag ställer en fråga till Dreams. Får jag ta 10 kronor av dig? Och så säger ju flipparen 50-50. Ja, det får du. säger den. Och där har jag också en podd. Men det som är det viktiga här nu då, för det är inte vart jag vill komma, det är att säga, det här är ju långt över den andelspengen som vi brukar köpa andelar för. Det får man säga. Men det här är också... Vi är 1000% upp. Ja, men jag köper ju för 20-30 kronor per andel. Ja. Nu är jag beredd att lägga 2500 på en andel. Ja. Men det är för att det är pengar jag kan förlora. Mm. Jag har en svarv jag köpte för 10 år sedan som såldes. Ja. Och jag har då ett litet annorlunda sparande som jag inte har en aning om att det har funnits. Mm. De pengarna kommer investeras. Och så här, förhoppningsvis blir det vinst, men det är ju ingen säkerhet i det. Men ditt annorlunda sparande bygger också på att du har pengar du kan förlora. Ja, men precis. Så att säga. Så det ska man ha med sig.
att man måste kunna förlora pengarna. Ja. Och det, vi kommer ju prata mer om det. Ja. Men bra ingress och så vidare. Men jag tycker det var en bra poäng. Poäng. Helt klart. Du, Daniel, tänker du puta eller? Jag vet inte riktigt, men jag kanske borde det, men sen har resultaten lite gått min väg, så jag vet inte om jag ska pula eller inte. Vet men, jag sitter i din båt, jag ror ena åran och håller dig om ryggen. Och då kommer jag in, likt Peter, då får vi nog ta lite kontext till det här. Ja, det är bra. Ja. Jag kommer inte dra den. Nej, okej. Vi pratade ju för några veckor sedan om Martin Cifuentes. Vara eller icke vara när det gäller då han tog över QPR för ett tag sedan och huruvida det var en liten bluff eller vad ska man kalla, är det ett luftslott han håller på med eller är det inte det? Ja, lite så. Cifuentes-effekten i QPR något som kommer hålla över tid eller är det det inte? Och vi var lite inne på att det inte är det, du och jag då. Sen, jag raljerade väl ganska kraftigt kring honom och sådär också. Så. Du sa att han inte var på riktigt, tror jag. Ja, jag tror det. Nej, men det han bara då, är en som snackar. Så. Ja. Ja, och det som händer då, som vi uppskattar något så vansinnigt, ska du veta, för jag minns inte ditt användarnamn på YouTube, tror jag, va? Ja, att du är inne där Daniel och kommenterar. Daniel Peter heter han lustigt nu. Daniel Peter, okay. Ja. Låter som ett dåligt skämt, men det är det inte. Är inne där och ger sin syn på saken, vilket vi uppskattar något så vansinnigt. Det är så underbart. Ja. Så stor, vad är det vi har istället för lavett? Okej, stor eloge. Ja, men vi gillar ju det. Det är såga oss om ni tycker att vi säger tokiga saker. Och verkligen. Hylla oss om ni tycker att vi är men bra. Men han tyckte väl att det var slarvigt och oseriöst, mitt uttalande där framför allt. Och Cifuentes hade väl gjort det väldigt bra där också. I den vevan resultatmässigt med QPR. Men, så jag tänkte ju det nu att jag skrev upp det här direkt inför nästa avsnitt. Att här får jag ju be om ursäkt. För här var jag väl lite ute och cyklade och så. Men jag vet Daniel. Inte riktigt. Alltså, jag vet inte riktigt. Nu har det varit lite dåliga resultat. Så den 0-0 hemma mot Plymouth trots en man mer typ hela matchen. Det vinner man ju inte championship på. Och sen torsk borta mot Sheffield Wednesday som ligger på nedflyttningsplats. Det imponerar ju inte heller. Så han får nog fortsätta bevisa sig lite innan vi ska ställa oss i Cifuentes-båten, va Peter? Ja, men så är det. Ja. Jag håller ju med dig där på något sätt av någon anledning. men, nej, men jag tror det. Men, och jag tycker också att man behöver visa mer innan man får stora hyllningen. Eller vad man ska kalla det. Tiden får väl utvisa hur det går för Martin. Ja. Helt enkelt. Vi hoppas ju på att det ska gå bra också givetvis. Ja, men verkligen. Och det är med glimten i ögat som vi raljerar kring tränare som Jon Dahl Tomasson får ju ofta ta skott och sådär också. Men vi fattar ju att ingen av oss tre hade ju fått träna ett championship-lag. Han är ju bättre än oss, det förstår vi ju. Men sen hur mycket bättre, det vet vi ju inte. Nej, han är bättre än oss. Det kan vi väl fastslå i alla fall. Ja, det är absolut. Så ödmjuk är vi. Ja, så ödmjuk är vi. Perfekt. Vet ni vad? Nej. Är det så att vi bara ska vandra över till veckans kupong? Ja, men ska vi inte snacka lite Discord bara? Det ska vi verkligen göra. Berätta Fredrik. Vi har alltså då en Patreon. Ja, men precis. Vi har ju då ett Patreon community där man kan få stötta oss från 10 kronor och uppåt. Betyder mycket för oss. Det gör det för verkligen. Vi kan driva den här produkten och göra den bättre och bättre. Ja, men så här, vi var i ljudformat och sen så köpte vi massa kameror. Och nu så är vi även på YouTube. Det är liksom det som gör att vi faktiskt kan driva det här framåt. Men vi har ju då också ett härligt community där vi samlas. Jag tänkte så här likt, tänkte sagt Ranelid. Mm. Men jag kan är det på skånska? Nej, det var där det sket sig. Ah, okay. Vi har en patron som beskrev det här så himla bra med liksom våran mission. Mm. Så jag tänkte nu att jag kommer läsa en lite längre text. Ni kan luta tillbaka, blunda. Ta en cigg om du håller på med sånt. Ja, men stanna där. en liten viskepinne kan man hälla upp också. Ja. Nej, men jag läser det här och jag tycker det beskriver liksom våran mission och precis det vi vill uppnå. Då står det så här. Kanske bara tillfälligheter, men jag vill ändå passa på att tacka Stryket för att jag utvecklat mitt tippande långt över förväntan. Den senaste tiden har jag fått in ett par åttor på topptipset och spelat helt okej på Europatipset med 3 pallplatser på 6 försök. För Discord-lagets lapp, han bygger alltså ett stryktipssystem varje vecka för oss på Discord, är 10 det vanligaste resultatet och fullträffen känns inte helt ouppnålig.
Det kan som sagt vara tillfälligheter och såklart är det mer tur än skicklighet med allt spelande. Men jag vill ändå påstå att jag får kanske två, kanske till och med tre fler rätt i snitt jämfört med innan jag började lyssna på podden och blev patron. Klart att det blir fiasko ibland, men desto fler helt OK-resultat och fullträffen känns inte helt omöjlig, även om mycket ska till för att sätta 13. Podden har också gjort det möjligt att haka på andra spelare som jag både lärt mig av och ge mig med jämna mellanrum nöjet att dela på fina utdelningar. Om jag inte räknar fel har jag haft andelar i mer än 6 fullträffar på Stryket och Europatipset i år och hade den osannolika turen att knipa sista andelen i Daniels galna bomb. Och som grädden på moset var SM-laget nu i Europatipset med i medaljdiskussionen ända fram till sista rundan. Tack alla för kul och givande gemenskap här på Discord. Mm. Det är nästan som att man får en liten tår i ögat. Ja, men, ja, man blir så himla glad, för det är precis det liksom så här, det är det vi vill uppnå. Ja, verkligen. Och just att man ska bli bättre på det här med poolspel. Ja. Och förstå. Ja. Varför du blir bättre. Precis. Det är fantastiskt. Och det är fantastiskt det här communityt som finns, som vi har där. En näve underbara människor som tar sin tid och delar med sig av tankar och letar upp statistik. Och, det är otroligt mycket kunskap som vilar i vår Discord-kanal. Så är det nu som så att du vill gå med här och bli en bättre poolspelare, för det är det man blir faktiskt, så är det ju Stryket. Nej, det är patreon.com/stryket. Yes. 10 kronor, 25 kronor, 50 kronor eller 75 kronor. Så stöttar ni oss och det vi håller på med, och ni blir bättre på det ni vill. Nu ska vi ta en liten paus. Jag önskar så att medan Fredrik nu spelar luftpanflöjt till Mio Mi Mio-låten, ja, som Simon snart kommer lägga in, ja, så tar du som sitter på YouTube och klickar på prenumerera-knappen. För det är också en sån här grej som gör att vi får lite bättre förutsättningar hos YouTube. Det gör det lite enklare för oss. Nu har ni 15 sekunder på er och de startar nu. Snyggt. Var det där 15 sekunder? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har aldrig sett någon spela luftpansflöjt förut. Ja. Otroligt, skulle jag säga. Jag hade den också i min lilla låda. Ja, du började med att plocka upp den. Ja. Lajvar du på fritiden? Ja, alltid. Jag kände mig så sjukt nördig. Nej, det var bra gjort. Det var jättebra gjort. Vi hoppas att ni var inne och klickade på prenumerera-knappen. Tusen tack, säger vi. Vi har ambitionen i den här podden att ta så snabbt som möjligt till kupongen. Nu är vi där. Ja, men underbart. Kupongen, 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 kupongen! Yes, då var vi framme i ändå det som är det viktigaste segmentet i podden, och kupongen då, där brukar vi alltid inleda och kika lite på förra lördagen, och det ska vi väl göra nu också. Det var Peter som var i farten med ett matematiskt bygge åt podden. Nio rätt, så att det var väl inte så mycket att hurra för, va? Inget man skriver hem om. Nej. Det var väl lite så, va? Inte. Alltså, man är ju lite guldfisk på det här. Det blev ju Southampton, det blev ju 4-0. Ja, nej, och där var, alltså, jag kände väl att när det blev som det blev här uppe, att man fick Speak City, Speak, vem var det mer? Chelsea och City spikade ju. Då är jag ju tvungen att någonstans, det är ju i vanlig ordning, man är ju tvungen att någonstans chansa, och jag har för mig att det ändå fanns lite nere i Southampton-matchen där, att det fanns lite värde. Ja. Så det var liksom jättefin kryss-2. Utan det var... Så Block och jag tyckte ju också att det var en bra kryss-2, en bra vask där, och den sträckades på väldigt högt, så att det är ju den perfekta vaskningen i kombination med de två spikarna, så det är inget att skämmas för. Nej, man får vara nöjd med det, eller vad man ska säga. Ja. Allting slocknar ju när Bournemouth, vad heter det, avbryts. Ja. Såg ni bilderna på... Nu kommer jag inte ihåg vad lockkaptenen heter. Jag har inte sett någonting faktiskt. Lockyer, men, ja, precis. Ja, men nej, jag såg det ju inte då live där, men sen har man ju sett efteråt så. Det,
Ja, ja, det är hemska scener alltså, men det verkar väl ändå ha gått väl, som tur är. Ja, det verkar väl så. Det var väl andra gången som han föll ihop. Ja, det var ju våras där i playoff-finalen också. Så var det, precis. Nej, så man får väl hoppas att ja, det är lite tveksamt att han är tillbaka inom snar framtid. Men vi får hoppas att han får må bra i alla fall och att allt går väl. Precis. Verkligen så. Ja, nej, men annars är det väl inte så mycket att snacka om förra veckan. Vi hade ju med Block då i studion där, och det var väl en del bra grejer som vi bjöd på. Det var väl, Hall var ju, som jag rekar som spik där, de vann ju enkelt. Sen blev den ju lite väl hårt sträckad, så det kanske inte var något sådär supertecken att spika ändå. Bristol City var en fin harpun, de spöade Sunderland där. Och det var nog många som satt på kryss 2 i den matchen, tror jag. Så det var väl det, några godbitar, men vi vänder väl blad, va? Ja, absolut. Verkligen. Och då har vi ju den här uppesittar-stryktipsrundan då, den 23 där. Och ingen jackpot fick vi med oss då, fast Staffan försökte. Men jag tror det kommer bli en riktigt trevlig runda ändå. Dels så kommer intresset vara stort, det kommer spelas, för jag skulle väl gissa att vi ändå kanske kan närma oss 30 miljoner i omsättning. Ja, 28 kanske. Högt. Ja, jag tror ändå det. Tror du att det blir lite extra nu när det liksom blir dagen innan julafton? Ja, jag har en känsla av det. Och det var väl ändå, var det inte 26 miljoner i lördag? Så då var det ju liksom den här halvtråkiga kupongen med massa favoriter och ingen jackpot. Så det känns rimligt med lite mer. Och som vanligt så kikar vi på det här totaloddset som beskriver den enklaste vägen då, liksom, som beskriver hur svår kupongen är. Och det är nästan 10 000 där, så det är en ganska klurig kupong. Det finns några favoriter runt 1,60-1,70, men inga mega favoriter och ja, småsvårt överallt. Så det är precis så som man vill ha det. Då är det lagom svårt nu då? Ja, det är det. Och så det kommer säkert bli så där att de här halvstora favoriterna som finns, de kommer få mycket kärlek av svenska folket. Så det kommer finnas fina lägen att fälla ett par där och hitta lite andra smygspikar och så. Så vi får gå in på det. Ska vi börja med den bästa spiken? Ja, men låt oss. Då tycker jag faktiskt att vi ska ända ner till match 11, Sheffield Wednesday mot Cardiff. Och att vi ska ge Sheffield Wednesday förtroendet här igen nu. De vände och vann mot Queen's Park Rangers, som vi var inne på där senast. Det var ju en sen vändning och avgjorde ju med 2-1-målet i 94 och kvitterade väl där strax innan 90 också. Och det är ju liksom medvind i den båten där sen de har fått in ny Danny Röhl som tränare. Och det verkar ju som att det har ju funnits en del kapacitet i den här truppen innan, men de har inte riktigt fått ut det. Men nu börjar det klaffa och liksom en helt annan positiv anda i hela klubben, som man förstår det nu då. Och så bra läger för att möta ett Cardiff nu som är tvärtom. De sprang ju väldigt bra här i början, men har gått på ett par minor och börjar komma ner liksom vad jag tror är lite mer realistiskt i mittenposition sådär. Jag tror knappt de klarar över halvan faktiskt. Så jag tror det är jättebra läge att ta den här ettan där, när det är två olika trender som möts. Och tabelläget gör ju att den antagligen inte kommer sträckas på otroligt hårt. Nej, det är ju precis den förhoppningen också, att vi har Sheffield Wednesday som 23 som tar emot 12 Cardiff då. Och det brukar ju bidra till att sträcken kan hålla sig lite lugna. Och nu när vi spelar in så är det väl 44%, va? Och skulle den kunna stanna där runt kanske 46 eller något sånt där, så är den ju helt okej. Okay. Ja, men går den upp till 49-50 känns den väl inte så rolig? Nej, det är ju det. Det är ju alltid den där balansgången, så det får man hålla koll på. För det finns ett gäng andra lag som står så där mellan 2 och 2,25. Då kanske man får titta där istället om någon är mer attraktiv. Men jag tror som sagt att denna kommer bli fin hela vägen. Här är också den matchen på kupongen där vi inte har något under X-stats. Nej, just det. Är det Sheffield Wednesday som Ola har glömt att lägga in i sin datamaskin? Ja, men det är nästan alltid någon som det inte finns. Det känns så konstigt. Den datan måste väl ändå finnas? Ja, nej, det är väl nästan, så vi får skicka en lavett denna vecka också. Han kommer ju kallas för lavett Ola.
Ja, det är tufft läge. Nej, tufft läge. Vi är hårda. Ja, hårda med rättvisa. Kommer Ola snart lägga en kommentar på YouTube från användaren Daniel Peter Fredrik? Ja, exakt. Antagligen. Ja, med största sannolikhet. Så kan det gå. Är det så. Vad, hur har de mötts inbördes då? Vi har 2-1-2. Se om vi har några så här göttiga resultat. Nej, men 2019, det är ändå nutid. Modern tid. Ja, men de möttes ju faktiskt i augusti i år. Ja. En av de första matcherna på säsongen där. Och då vann ju Cardiff med 2-1 nere i Wales. Men nu blir det revansch här. Ja, och det talar också för. Folk gillar ju sån här statistik som egentligen är helt ointressant. Det har ju hänt en del sedan dess. Men att då Cardiff vann, då kommer man... de tusen varvarna ju... att välja och hela den här. Ja, jag hoppas ju det. Jag hoppas ju det. Och lite intressant då att då när de möttes där i första mötet så stod Cardiff i runt 2,20 på hemmaplan där. Och det är ändå på, det tolkar jag ju som att marknaden redan då respekterade Sheffield Wednesday ganska mycket. Ja, som Cardiff står i så pass högt trots att de möter en nykomling på hemmaplan då som det faktiskt var där. Just det. Så... Nej, det är en bra etta, tror jag, hoppas jag. Den hoppas vi på. Om vi ska fälla lite folk. Då ska vi gå in på en sån här match. Det var ett tag sedan som jag körde någon sån rek nu. Men det är match nummer 4, Fulham Burnley. Och den här rekommendationen är ungefär 0% hjärta, magkänsla och 100% hjärna, skulle jag säga. en hjärnrek. Ja, bara matematik och spelteori här. Ja. För marknaden då säger ju att Fulham ska ha typ 55-60% segerchans här hemma mot Burnley. Svenska folket har redan sträckat upp den i typ 70%. Ja. Och jag tror att den kommer fortsätta att sträckas upp kanske lite ytterligare. Som vi var inne på är det ju inte så många favoriter att välja på kupongen. Och det här känns ju som en... sån här bombetta. Burnley är ju kalla. De har inget sett emot Everton senast. Och Fulham har ju gjort det riktigt bra. Visserligen åkte de ju på ett rött då mot Newcastle och fick storstryck där. Men de hade ju ett par 5-0-segrar innan och så. Så att svenska folket kommer gilla den här ettan jättemycket. Och jag gör väl också lite sådär i magen. Tycker att det verkligen luktar etta här. Men... jag respekterar alla miljoner pengar som har gjort och skjutit den här ettan till runt 1,70 på oddsmarknaden. Att det är ändå facit att gå efter. Då tänker du att vi ska spela krysstvåra? Precis. Och skapa, och det blir liksom som ett enkelt sätt att verkligen städa bort de här skräpraderna som man inte vill betala för, som ger för dålig utdelning. Då gör man det på snabbt och lätt på en match, och man tar ändå inte jättemycket risk. Vi sa ju att det är typ 55% chans eller risk att de vinner då. Och då är motsvarande sida, då har vi ju 45% chans att lyckas med den här vaskningen. Och det är ju verkligen så man behöver tänka och se det som en gemensam procent. Ja. För det är lätt att man bara tänker att men det är bara 19% chans att Burnley vinner. Ja, men ihop med krysset så blir det, liksom, blir det 45 mot 55. Ja, och det är man ju sällan blyg för att spika en 45%. Då måste man ju kunna våga och vaska en, eller ta en kryss 2 till 45% också. Ja, och det är också en väldigt bra synvinkel på det. Det är ju inte man måste ju vända och vrida på det där, för det är ju inte farligare. Nej. Sen är det ju inte, det är ju Raul Jiménez som drog det röda kortet. I förra matchen där, så det är ju inte vem som helst som är borta heller ifrån Fulham, utan det, jag tror att det är en väldigt bra spaning du har där då. Ja, snyggt. Harpunen vill vi ju skjuta iväg också. Match 7 då, Middlesbrough mot West Bromwich ska vi kika på då. Middlesbrough, de blev ju väldigt, väldigt sånt här supertecken nu senast i lördags. De mötte de Swansea borta och fick inte alls mycket streck på sig där. Verkar som svenska folket har tappat förtroendet för Boro då. De för mig att de gärna sträcker sig iväg högt så, men inte så längre. Och då vann de till slut. Det här superfina tecknet gick in, men de imponerade inte. Det var en väldigt turlig seger där. Och här blir det högre svårighetsgrad. Vi har West Bromwich som kommer och de ser riktigt bra ut nu för den här säsongen. Och ligger ju före i tabellen också, och jag tror att det kan innebära att procenten kommer hålla sig ganska låg på ettan här. Att vi kanske också har runt 45%, lite som Sheffield Wednesday där. Och att då många sena system och hajar och sådär kommer att flockas runt ettan eller
Eller en halvgardering med 1X eller 1-2, lite beroende på hur tekniskt ser ut där. Men jag vill måla på i den här matchen. Jag tror på West Bromwich. Jag tror Boro får jobbet med alla sina skador och sådär. Ja, man har ju en diger skadelista. Mm, det är ju det som är problemet. Många har. Eller vad man ska säga. West Brom som bara har 3 snubbar på sin... Ser ju plötsligt bra ut i jämförelse. Ja, ja verkligen. Verkligen så. Jag kollar jag extra här och förväntade för att spä på ditt argument här nu att ettan kommer vara ett hajtecken, så har Boro en förväntad tabellplacering på nummer 6. Mm. Och West Brom har faktiskt en förväntad på nummer 11. Så de ska liksom skifta. Och då tänker jag att just att Boro borde ha sprungit bättre. Om den här ettan är attraktiv så kommer hajarna ta den. Ja, lite så. Och då lite är det ju optimalt att slänga ut en helgardering där och faktiskt bara bli av med blocken och Sonnert sitter säkert på den ettan. Ja, precis. Bara bli av med dem. Bara bli av med så har vi 9,5 miljoner. Ja, precis. Eller nej, det var boxing. Det är, men har vi ensam. Ja, men vi kan väl värma upp med 9,5 miljoner också. Ja, man kan starta så med. Ja. Nej, men så gör vi. Så där fintar vi dem helt enkelt. Vill du vara en haj så spikar du ju bara Boro. Ja, ja. Om du känner dig hajig. Ja, men precis. Mm. Vi har ju ett segment som vi kallar för kupongsvepet där vi sveper lite högt och lågt i kupongens värld. Jag har ju tagit det här till mig till mitt lilla kupongbarn att hitta kupongens svagaste spindel. Mm. Var hittar vi den då? Ja, men förutom då i den matchen där den inte finns. Ja, just det. Vilket lag tror ni att vi hittade på den här vägen? Oh. Nej. Vem kan det vara? Nej, svagaste spindeln. Jag vet faktiskt inte riktigt vad. Vi ska lägga våra ägg. Huddersfield. Nej, man hittar faktiskt den hos QPR. Oj då. Ja, det ser man på. För att hjälpa dig lite här nu då i din YouTube-bråk, Daniel. Nej, men den kliver knappt förbi 0,3. Lite på bollen av. Men det har ju de på hemmasidan, det är bollen i havet. Så det blir inga mål gjorda det här. Nej, men sen har jag då funderat lite på hur ska man tänka utifrån det här nu då? Så här, nu har vi hittat då laget med sämsta spindeln. Det måste ju ändå betyda någonting. Kan man då koppla liksom den tanken till streckprocenten? Nej, men jag tänker, kommer det en slutsats nu eller ställer du frågor? Nej, jag ställer en öppen dialog. Oh. Nej, men jag tänker nu då, om vi leker med tanken att det ser ut som det gör, så är det ju bara spika Southampton. Ja, herregud. Då är ju det liksom en superduper spik. Men om vi leker med tanken att Southampton går upp på 65%. Mm. Då är vi egentligen så här, då egentligen vill man ju kliva den då. Ja. För det är ändå 45% chans att det blir ett kryss, enligt oddset. Mm. Precis. Men det känns ju lite magert med den här spindeln. Ja, ja, men då kanske vi får väva in det här att de har bytt tränare, att det är han gamla Ainsworths usla siffror som hänger kvar i den här spindeln. Är det data från säsongen vi pratar om i den här spindeldata? Ja, det är det. Okej. Okay. Och han var ju med och förstörde ganska länge. Cifuentes har väl bara varit där en 4-5 matcher. Så. Vet du vad man skulle vilja ha? Man skulle vilja kunna klicka på senaste 5 matcherna. Ja, så man får en uppdaterad spider på det viset. För att kunna se en trend. Ja, exakt. Och man skulle också vilja veta vad det är man tittar på, som vi var inne på en annan. Ja, att det stod där någonstans. Ja, men vi ska ju ta hit Fantomen här snart. Då ska han få ställas mot väggen och få en bra backlog att jobba mot. Oja. Nej, men så där har vi den. Får ni göra vad ni vill med den infon, men de är ju rikskassa. Daniel, om du sveper vidare. Ja, lite har ni hört talas om den här tränarkarusellen nu i Championship. Det sista som har hänt den här veckan. Nej, svenskarna hamnar ju där. Svenskarna? Är det blir inte en massa svensk tränare i Championship. Nej, jag kanske är ute och cyklar. Jag läser bara det var inte riktigt det jag tänkte på Twitter. Ja, det är möjligt att de är eftertraktade också. Men i alla fall så är det ju Stoke som de sparkade sin tränare för ett tag sedan. Och nu har de gjort klart med ny tränare. Och då är de så fräcka att de helt enkelt snor Plymouths tränare. Jaha. Så
Så de värvar alltså Steven Schumacher från Plymouth, tar honom då, mitt i brinnande säsong. Så det är väl en jäkla snygg värvning. Han har ju gjort det grymt bra där, men lite synd om Plymouth tycker jag. Ja, får man säga. Vad kommer han då vara tränare i lördagens match? Jag tror det, att han är rätt inne i hetluften där. Får finns det inga transferfönster för tränare eller? Jag vet inte hur det funkar. Får man bara det är ju lite... rycka någon sådär? Ja, här har du en pengapåse och så ja. Kommer du hit istället. Han tjänar nog lite på det bytet antagligen. Ja, det måste han ju göra i och med att han byter ner sig rent tabellmässigt och sådär. Det är nog en jäkla utmaning. Det måste vara bra betalt för att göra det. För det är en och annan tränare som har fått komma in i Stoke och sen har kommit ut som ganska tilltufsad. Ja, kan man säga. Vi har ju då Stoke som favorit i matchen. Vi vet ju att då förlorar de. Kommer vi få tränareffekten här och lyfta in i parametern att de faktiskt kanske kommer vinna nu då? Eller vad tror vi? Ja, kanske. Samtidigt så kommer han komma in där med nya idéer och så. Jag hoppas och tror jag att han ska ta med sig det här offensiva fartfyllda spelet som han har kört med Plymouth där. Och det är ju frågan om det går att implementera på några dagar så. Och så möter de det här stabila Millwall som bara kommer stå och blocka dem. Så blir de bortkontrade och så blir 0-3 va? Är inte det här en bra klivning om Stoke sträckas på? Jo, det kan jag nog tycka. Det kan jag göra. Och sen kan man ju då fundera på hur går det i match 9 då, Plymouth, när de inte har kvar sin huvudtränare då. Just tar emot Birmingham där. Så där hade jag ju varit ganska het på den ettan i normala fall. Men nu blir man lite så osäker. Men Rooney, han lyckas ju inte alls med sitt Birmingham. Så jag tror att de kommer få tufft här. Plymouth vinner ändå. Ja, just det. Har de hittat en ny tränare i Plymouth? Hemmastarka Plymouth. Jag tror att de, nej ingen ny, men att de tillfälligt någon intern inom klubben som har varit där länge och sådär, har jag för mig, jag läste på Twitter, ja, som ska leda laget på lördag i alla fall. Materialen. På samma sätt som... klassisk interimlösning. Har du något litet svep där, Peter? Du, jag har någon tanke här kring match nummer 3, Luton Newcastle. Luton. Ska vi börja kolla lite på Newcastle så har vi ju då 11 spelare på skadelistan plus avstängda Tonali. Jag vet inte om man ska nämna han ens, är han värde? Egentligen inte va? Ett lag då som har spelat nu ska in och spela sin tredje match på 7 dagar. Ja, men de måste ha roterat ganska mycket nu senast, va? Det har varit så mycket att rotera. Alltså, man har roterat när de mötte Chelsea, tänkte jag. Man har roterat startelvan, men man har ju 11 spelare på skadelistan. Så det är ju inte så att man har så mycket att lyfta in. Ah. Men visst, det har roterats lite, men det är inga jätte. Med det i åtanke så har vi då att Luton erkänns starka hemma. Man har ju inte förlorat en match med mer än 2 bollar. Trots att man då har mött Arsenal förlorade 3-4, man förlorade mot City med 1-2. Innan det så var det ju 2-1 seger mot Palace och en 1-1 mot Liverpool. Tror jag att vi har ett lag här som vi ändå, fast jag är lite sugen på att ta ställning åt Luton. Ja. Det som jag tycker är jobbigt där, det är att svenska folket gillar Luton. Mm, det är lite synd. Att det kan bli en bra spik på Newcastle. Tror du det? Ja, det är väl risk. Jag tror den kommer sträcka sig iväg. Newcastle kommer sträcka sig iväg. Ja, ni tror det? Ja. Jag tror bara att det blir så här att de är lite... blivit ett litet favoritbottenlag. Mm. Ja, så just det här, det som hände, incidenten då senast med Lockie där, så kommer hela... Ja, dels då för Lutons egen del så kommer det ju vara någon... riktigt rejält, vad ska man säga, stämningen i arenan och som sluter sig och bakom honom och sådär, så det kommer ju vara en extra effekt där. Men sen det är kanske något sånt svenska folket väver in också och det blir lite mer sträckat på vänstersidan på grund av det. Jag gillar också vänstersidan, men om man tänker då utifrån ett spelteoretiskt poolspelstrategitänk. Så kan den tanken ställas till, tror jag, på lördag. Ja, det är ju viktigt att tvåan givetvis får lite fart. Det var ju som att jag spikade Chelsea på topptipset. Ja, det ställde vi oss frågan. Det ställde vi oss frågan till. Ja, men det var ju sådana oddsförändringar på det. Jo, jag tycker det var ett märkligt lågt odds på Newcastle. Nej, men eller på Chelsea. Tvärtom, på Chelsea menar jag. Ja. Och det blev ju liksom ganska stort dropp på Chelsea under dagen och Newcastle gick upp och så här. Då kände jag bara, men jag måste
Jag tycker ändå att Daniels kommentar när du frågade vad de höll på med var fin. Ja. Minns du vad du skrev, Daniel, i våran interna grupp? Nej, inte exakt. Det var väl att jag inte ens jag spikade dem. Eller? Nej. Som en... Men skillnaden då är att jag ser dem som lag A och lag B. Det är lite mer, ja, Michel. Jo, och så är jag ju också allt som oftast. Men där är det annorlunda. Ja. Nej, men jag tror att den kommer bli... Jag håller med, jag gillar vänstersidan, men jag tror att utifrån ett spelperspektiv så behöver man tänka på det, på se vad man har för stake på lördag. Jo, absolut. Och allting vi säger handlar ju om att tänka själv på lördag eftermiddag. Ja. Eller vad man ska säga, det spelar ingen roll vilket tips vi kommer med här, så måste ni ju ändå tänka själva. Ja. För annars blir det knas. Så det kan vi lova. Ja, men absolut. Ska vi prata lite om Spurs Everton också? Ja, men det kan vi göra. Bara snabbt, ett omställningsstarkt Everton som vi har sett på senaste tiden ställs mot ett naivt högt Spurs med ett farligt självförtroende för tillfället. Trots Madison borta och en hel näve till på skadelistan. Kulusevski i och för sig lite mer central och tagit ett fint ansvar, men stora varningen, utgångstecken, vilken match hade jag pratat om? För? Match nummer två. Match nummer två. Det sjuka var att jag höll på att leta efter Spurs i listan. utgångstecken ett givetvis, men jag tror man vill ha med tvåan. Ja, du kör en näve där. Ja. Du bankar in en näve. Kan vi kalla det snabba svepet? Ja, men absolut. Men jag har ett till bara. Berätta. Jag vill gärna landa i Norwich Huddersfield. Yeah. Där gillar jag Huddersidan. Mm-hmm. Jag tror att den vill man ha med. Man vill ha med Huddersidan där. Ja, de tar ju poäng i nästan alla matcher på något mirakulöst sätt. Ja, men de är inte så rikskassa som man kan tro. Jo. De kanske... Jo, nej, men visst är de. Nej, men jag tror faktiskt att vi, att det kommer vara jämnare och att Norwich kommer sträckas på. De kommer säkert vinna, men jag vill ha en helgardering där i alla fall, för jag tror där finns en skräll att jaga. Det är jag med dig på, helt och hållet. Det är lite samma känsla som Fulham Burnley, att låt hjärnan agera i den matchen, även om du tar emot. Men och visst, man kan de gnetar till sig. Dem i ett reduceringskrav om man spelar reducerat. Mm. Verkligen så. Det är ingen dum grej. Så där ska man få med ett gäng rader på högersidan. Ja. Det var mina svepande tankar. Snyggt. Daniel, färdig med svepet? Ja, jag nöjer mig där. Ja. Och då är det snart dags att vi ska välkomna in Daniel Harry i studion. Vi ska göra om lite i studion så han får plats. Och vi ska filura lite... kring det, så tar vi väl ett litet snabbt break. Ja. Eller hur? Det gör vi. Veckans gäst! Ja, då har vi slått oss ner här. Vi har gjort lite annorlunda i studion, Fredrik. Yes, det har vi. Det ser inte ut riktigt så som det brukar, men vi har Daniel Harre i studion. Välkommen till Stryket, Daniel. Tack så jättemycket. Fantastiskt kul att du är tillbaka och att du vill vara med oss. Och vi ska prata lite spelberoende och problematik kring det och din nya roll på Svenska Spel och vad som hänt sen senast om en liten stund. Men först vill jag ju undra, hur är det med dig? Ja, men det är fint är det. Ja. Jag tycker om att det är lite ljus i mörkret nu, alla julpynt och sånt är uppe. Jag tycker det. Är du en sån julpyntare? När åker det fram? Det är alltid en känslig fråga. Nej, det är jag inte. Det var inga sådana regler. Såhär. Hade det inte varit för min sambo hade jag nog inte haft något pynt. Men jag tycker det är väldigt mysigt att det blir ändå. Ja. Jag tycker om när andra gör det. Ja, men jag är nog ganska exakt likadan där faktiskt. Det hade nog inte varit mycket heller om jag... jag hade glömt av det, tror jag. Nej. Nej, men fantastiskt fint i vilket fall som helst. Ni som nu då vill veta mer om vem Daniel är och hela hans historia kan lyssna på avsnitt 105 av Stryket, där vi har en ganska lång intervju med dig. Intressant att höra vad du har gått igenom och hur det blev som det blev. Ska vi bara i korta drag. Du berätta lite. Du började att spela och det blev ett problem. Ja, men lite så. Om man ska dra den korta historien, så jag började jobba med spel för många år sedan. Jag jobbade på kasinot i Göteborg och sen jobbade till sjöss i Norge. Så jag jobbade som croupier och maskintekniker i kanske 10 år. Och under den perioden så utvecklade jag ett eget spelberoende. Och ja, för att korta ner det ännu mer, så
efter jag blev spelfri så började jag hjälpa andra och blev ordförande i Spelberoendes Riksförbund. Och sen har jag jobbat lite för spelfriheten och sen nu så är jag tillbaka på Svenska Spel. Där det en gång började. Just det, där problemet började. Ja, men lite så. men det som har det är ju ett jätteintressant avsnitt där, avsnitt 105. Men det som satte sig fast i mig, det är ju en otroligt tragisk historia. Det går att komma ifrån den. Men det var att du jobbade med autospin i fickan. Ja, just det. För att liksom jaga pengen. Ja. Det är helt sjukt. Ja, men det var liksom sista perioden av mitt spelande så att säga, när det var som mest intensivt innan jag kraschade. Och då satt du liksom, då hade du uppe någon sån, om en sån spelmaskin, någon slottmaskin. Ja, precis. Och så satte du att den skulle autospinna 100 spinn. Ja. Sen fick man ladda om den liksom. Och så gick du och jobbade. Och tog du upp telefonen ibland och så precis, kollade du. Jag spelade på autospin i fickan när jag körde bil, jag spelade på jobbet. Och att man plockade upp telefonen då, inga konstigheter. Det gör man. Så bara plockade upp och eventuellt satte in nya pengar. Ja. Eller bara startade 500 nya spinn eller vad som nu var max på den maskinen. Jag tänker ofta på just den detaljen, tänker jag också ofta på. Eller vad man ska säga, alltså ofta som i, ja, men varje månad i alla fall. Och jag har tänkt på den också nu i form av, ja, men du vet, topptipset till exempel, vi kommer prata mer om detta om en stund, men kan starta klockan 21. Och då kan jag in där och tycka, fast det är kul. Och så ser man, bara för att man är intresserad, eller jag oftast är intresserad av kanske några matcher i början, liksom som startar där. Men det blir lite samma sak, brukar jag tänka. Att han ligger också bara och spelar på natten utan att jag får ut något av det. Och så kollar jag resultatet på morgonen. Ja, det blir en annan typ av spelande när du aktivt kollar på matchen. Ja, men precis. Matchen. För det är ju det som jag tycker är kul med spelandet. Att man kastar in en liten peng på något och så följer man det. Eller sådär. Är det någon tanke som har slått dig, Fredrik? Ja, men vi kan ju landa i våra spelprofiler, du och jag. Mm. Alltså jag brukar dra när vi åkte till Kielbåten. Ja, just det. Då åkte vi ofta med familjen och vi tyckte det var toppen. Och då fanns det ju sådana, vad heter det? Banditer. Och så fick man då ett 50 kronors rör av mamma och pappa. Ja, fick vi varsitt rör. Ja. Dels satt jag ju, väntade på att, men kom igen då, vinga fyr. Kom dit, för det var ju då de tändes upp. Just det, så att den startar, ja. Och sen var ju mina pengar slut. Mm. Du var ju lite, då fick jag ju så här, och så hoppades man att mamma och pappa skulle trycka till mig, ja men här har du ett nytt rör. Då var man ju ganska kort liksom, så då var det mycket pengar. Och just det, och i kombination med att vi hamnar ju i det här projektet lite av en slump. Ja. Vi ville starta podd, jag avskydde fotboll. Ja. Men jag har ju jag vet ju att jag har en problematisk profil om jag inte har kontroll på den. Det är inget snack om saken. Och jag är så glad att vi jobbar med poolspel. Mm. Poolspel är inte... Så jag kan gå in och köpa hur många andelar som helst. Men det är inte hur många starter som helst. Hade vi startat med att se om vi kan bli proffs på poker eller på slottmaskiner. Mm. Ja, men då tror jag att jag hade backat ur det här projektet. Vad känner du? Ja, nej, jag kan ju hålla med dig om allt. Jag kan också vara så här, just det, du startade ju topptipset ikväll. Men det är väl ändå kul att vara med. Ja, precis. Men sen så är det ju inget. För man betalar sin andel och sen går man och lägger sig. Ja. Det är ju svindumt. Ja, nu har vi pratat jättemycket. Men min profil, den måste du ju ändå stötta. Alltså så här, att jag ser ju mig själv som en risk. Ja, jo, alltså, men jag sätter mig på en riskskala. Ja, som är... Självklart, och jag skulle säga att jag identifierar mig med den typen också. Jag är ju spelberoende, men jag känner inte ett konstant sug. Men när jag väl spelar, då tappar jag all kontroll. Så när jag börjar spela eller går in på ett kasino, då spelar jag till det tomt på kontot. Just det, sen om jag har mycket eller lite där, det spelar ingen roll. Men det finns liksom inget stopp. Utan... Känns det helt riskfritt att komma hit till oss idag? Och prata kring de här frågorna? Alltså nu har vi ju fokus på, inte på spelet, utan på beroendet kanske då. Men känns det ändå helt riskfritt att kliva in i det här rummet liksom? Jo, men det tycker jag nog ändå. Jag känner mig ändå så pass trygg i min spelfrihet. Och jag vet ju liksom vad jag pratar om och vad jag står för. Och så det känns inga konstigheter. Nej. Däremot så hade jag för några månader sedan när jag var och föreläste för anställda på Casino Cosmopol. Då var första gången jag var inne på ett av kasinorna. Aha.
på 20 år. Och där vid ett tillfälle så gick jag över golvet, det var ju stängt, det var en dag när det var stängt, men jag gick för att komma liksom till matsalen. Och då gick jag ändå igenom kasinot och det var en märklig känsla liksom, för kasinospel har ändå varit min poker och lätt, det var liksom min stora svaghet innan jag började med nätkasino. Så det var ändå en på ett sätt olustig känsla, eller i alla fall obekväm lite att ja, men det inte att jag blev sugen på att spela, men jag kände liksom att jag behöver vara vaksam här, eller jag behöver kanske se vad det här gör med mig, om vad gör det med mig om en halvtimme, om en dag, om en vecka. Alltså är det någonting av att jag var här inne som triggas igång liksom. Just det. Men det är ju lite som att du också då har börjat på Svenska Spel. Det är också komma ganska nära. Jag tänker att du har ju en mängd kollegor som spelar. Ja, verkligen. Och pratar spel och betting och ger varandra tips antagligen och så vidare. Det måste också kännas lite olustigt eller riskfyllt i någon form. Ja, lite. Eller hur hanterar du det? Men nu är det ju väldigt många som jag jobbar med spelansvaret. Så de i min närhet är ju på samma. Vi jobbar inte direkt med spelen. Och jag är ju ganska noga med att inte utsätta mig för mycket till exempel. Jag skulle inte provspela ett spel för att testa en funktion vi kanske lanserat. Men jag kan ändå vara med och ta fram en ansvarsåtgärd. Men jag skulle inte aktivt sitta och testa den på en spelmaskin för att se hur den funkar, utan då nöjer jag mig med att se en bildmaterial eller okej, så här ser den här pop-upen ut när den kommer, eller för att inte sätta mig i sådana positioner. Och det vet jag också, både mina kollegor och mina chefer har varit väldigt sådär, när det har kanske varit en föreläsning eller någon har pratat om något eller det har varit en dragning från sälj, eller så är de väldigt måna om och okej, kändes det där okej? Är det liksom, och jag går fortfarande regelbundet på självhjälpsmöten för min egen skull och sådär. Så. För vad har du fått för reaktioner? För du har ju ändå liksom kommit in på spelbolagens båt. Där... Ska vi bara nämna, vad är det för roll du har? Jag jobbar som spelansvarsspecialist. Spelansvarsspecialist. Och vad innebär det? Ja, men det innebär att jag tillsammans med ett annat litet team då, vi liksom ser över vilka spelansvarsåtgärder Svenska Spel har för att liksom leva upp till omsorgsplikten. Och det handlar från att dels utvärdera de verktyg som redan finns idag till att fundera och analysera och försöka ta fram förbättrade verktyg. Hur kan vi fånga upp beteenden snabbare till exempel? Förr i tiden var det ju mest fokus på vinst och förlust. Idag är det mycket mer, okej, men hur ser en spelares beteende ut? Spelar man på natten? Spelar man vid löning? Har du långa spelsessioner? Har du extremt många spelsessioner? Ändrar du ditt beteende? Har du spelat på ett sätt i 2 år och sen plötsligt börjar spela en annan spelform? Eller spelar du mycket mer eller andra tider? Då kan det liksom trigga saker, eller vi kan behöva komma i kontakt med en spelare för att liksom se vad är det som har hänt här? Varför ser mönstret annorlunda ut? Hur aktivt är Svenska Spel? Alltså, ser man ett mönster och kontaktar? Ja. Det är så, ser att jag spelar på ett osunt sätt plötsligt. Och då lyser det någon röd lampa någonstans och så... Ja, men lite så. Förenklat. Det kan leda till flera olika steg. Till en början så kanske det är en uppmaning att göra ett självtest. Eller sänka dina gränser. Eller sådär. Har du aldrig fått det? Och skulle du eskalera? Nej, jag har aldrig fått. Nej, men vad skönt. Jag har fått det. Nej, men för alla så här. I och med att jag vet om då min riskskala. Så bokför jag alla mina poolspel. Och följer allt för att jag sätter så här, nej men Europatipset ska jag inte spela på. Jag har liksom valt min portfölj och jag köper mycket andelar i för 20 kronors klassen liksom. Jag har räknat ut vad min spelkassa håller, men det gör ju också att jag spelar ganska mycket, men jag får ju då de där så här, jag har gjort självtester och jag brukar göra dem, och det är också något så här, nu ändrar du ditt mönster. Ja, just det. Om jag går på, för ibland så glider man ju och så tar man någon lite dyrare andel. Så att det funkar ju verkligen det som det du beskriver. Och går du då extra långt eller du kanske får den här uppmaningen ett flertal gånger, då kommer det även triggas att du blir kontaktad av någon som ringer upp dig. Men kommer det vara, för jag ligger ju positiv, jag ligger på positiv ROI på året.
kommer jag kontaktas när jag går back eller kommer jag kontaktas även att jag är vinnande spelare? Du kan kontaktas spelare? Även om du ligger plus. Även att jag är en boa. Om beteendena känns riskfyllda. Ja. Om den liksom... Hur nära tror du att jag är att ni kontaktar mig? Det kan jag faktiskt inte svara på. Det, är det hade jag förväntat mig ett svar på. Jo, jag har koll på 25, dig. 25 minuter, Fredrik. Ja, alltså, det är därför Daniel är här. Ja, exakt. Ja, precis. Nej, så... Så ett sånt samtal kan genomföras oavsett om man ligger plus eller minus. Ja, det. Liksom, det är liksom en, som en samling beteenden med, vi brukar säga det, som hinkar. Ja. Och så fylls det lite i varje hink och när skålen tippar över så blir du kontaktad. Och sen behöver det inte vara ett specifikt beteende utan det kan vara lite i många olika riskbeteenden. Och sådär, så. Just det. Skulle jag kunna kontakta er? Alltså rent så här och fråga om ja men och så här, hur tycker Svenska Spel om mitt spelande? Nej, inte så. Det går inte. Nej, du skulle väl kunna ringa kundservice och fråga, men det är väldigt känsligt i och med att det är hälsodata så där, så får man inte dela eller säga vad som helst. Nej, okay. Men däremot, det är klart du skulle kunna skicka och säga att du önskar bli kontaktad av liksom en omsorg och hålla ett sånt där samtal. Mm. Men sen är det också så att om någon kund uttrycker att man har problem eller spelar förlånade pengar, då blir du avstängd. Okay. Så det ligger ändå i vår skyldighet och liksom policy att då stänger vi av dig. Ja. Om du uttrycker någon sån oro i någon av våra kanaler, det kan vara i en chatt eller att du pratar med kundservice eller när vi ringer upp dig, att hur svårt är det att häva en sån då? Om man liksom kommer på dagen efter att jag sa fel. Eller vad man ska säga. För det gissar jag att man gör. Nej, men det finns ju olika steg i vår process. Ja. Och alla samtal och allt som görs, det följs ju upp och utreds vidare av andra personer. Så det finns ett kontinuerligt arbete i det där. Ja. Det tar du. Är det här ett vanligt arbetssätt för spelbolag överlag? Eller är det Svenska Spel som har en så pass väl utvecklad och fungerande modell? Alltså, jag är inte så insatt i andra spelbolag. Jag hoppas att alla har ju sina egna verktyg och sina egna sätt. Men jag skulle ändå säga att Svenska Spel är i framkant. Ja. Och det är väl också därför jag valde att börja jobba på Svenska Spel. Ja, just det. Ja. Hur är det, tycker du det känns motsägelsefullt då att få lön, om man säger så, från ett spelbolag och... Ja, men prata emot dem, eller vad man nu alltså som uppdrag egentligen prata emot? Jo, alltså på ett sätt så känns det lite sådär, okej, jag får emot ta pengar här som jag förmodligen har varit med och pitchat in en gång i tiden. Liksom. Det är klart det är motsägelsefullt. Men det är lite så här att jag men sen jag var här sist, då var jag ordförande i Spelberoendes Riksförbund. Mm. Strax efter det så började jag jobba för ett företag som heter Spelfriheten. Och då var vi även ute och föreläste för Superettan och Allsvenskan och liksom klubbar. Mm. Just kring att fotbollsspelare ofta har en ökad risk. Och liksom hela den här processen med Spelberoendes Riksförbund och Spelfriheten, och där jag även gick en behandling för mitt spelberoende. Trots att jag hade varit spelfri i många år så gick jag en behandling och insåg väl att jag hade väldigt mycket kvar att lära om mig själv och utvecklas. Men hela den här processen var att det är jätteviktiga organisationer. De gör sjukt mycket bra för människor som har utvecklat spelproblem. Men jag har väl hela tiden känt någonstans, men hur kan jag förhindra att folk utvecklar spelproblem? Och då brukar man prata om att risken att utveckla spelproblem är tre faktorer. Och det är individen, alltså impulskontroll, gener och sånt där. Och sen är det spelets utformning och spelets miljö. Och någonstans så tänkte jag, okej, men ett spelbolag är ju faktiskt något som kan påverka två av de tre faktorerna. Så kanske genom att använda min kompetens och min erfarenhet så kan jag vara med och förebygga att problemet uppstår. Just det. Det var väl egentligen den nyfikenheten i mig. Kan jag göra någonting för att hindra fler från att utveckla ett problem? Just och då det. Tänker jag liksom, till exempel vad vi gör på Svenska Spel med riskspelare eller sådana som har liksom riskfyllda tendenser. Det är jätteviktigt. Men jag är också väldigt nyfiken. Vad gör vi med alla de som inte har problem? För att de ska fortsätta ha spel som ett nöje.
Ja, men vad precis, kan vi göra för att hela tiden medvetandegöra spelandet för kunderna så att man håller sig inom de nivåer man har satt upp för sig själv? Ja, och sådär. Nej, och det är klart att kan man bromsa folk redan där så är det ju jättemycket vunnet givetvis. Än att man ska behöva hjälpa någon som har dratt på sig ett beroende och mår dåligt. Ja, för någonstans har du väl utvecklat ett beroende, då har du ju det. Ja, och det ligger där, även om du slutar spela så har du beroendet kvar. Ja. Ja. Hur skulle du säga att det är, jag hade ganska nyligen ett spelberoende fall, då, eller vad man ska kalla det, i min närhet, en kompis som hörde av sig. Hur skulle du säga att, liksom, att ett beroende leder till ett annat beroende? Är det en vanlig... Ja, det är jättevanligt. Att man byter, liksom, lyckas man då hindra, alltså att man stoppar spelberoendet, kan man hindra den beroende från att byta ut sitt spelberoende mot något annat beroende? Alltså det handlar ju väldigt mycket om att den som är beroende måste vilja ändra alltså sina destruktiva beteenden. Varför spelar jag? Mm. Är det för att jag mår dåligt, för att jag mår bra? Är det liksom en tröst? Är det för att jag jagar pengar? Vad är det i mig som triggar mitt beroende? Mm. Och att bara sluta spela, det hjälper liksom inte, för då kommer de här beteendena ligga kvar och kanske ersättas med alkohol, shopping, sex, mobilspel, vad den kan vara. Det är som alla rökare börjar snusa. Jag spelade, ja, och jag vet själv att jag började spela mobilspel liksom utan pengar när jag slutade och gick helt in i det. Så jag var ju precis lika frånvarande en period också. Ja. Jag bara bytte till någonting som jag såg var mindre hälsofarligt. Mm. Men det var ju, jag var egentligen precis samma person och gick in i min bubbla. Och, så det handlar om att någonstans i grunden förändra liksom, ja, men, vad det är som har triggat ditt beroende från början. För beroendepersonligheten är liksom densamma oavsett vilket uttrycksform, om det är spel, alkohol, droger, shopping. Liksom. Så du måste liksom komma till kärnan med den beroendepersonligheten som du har. Ja. Om du skulle vilja berätta om en vanlig arbetsdag, hur ser en vanlig arbetsdag ut för dig? För mig, det är ganska mycket möten. Ofta för att vi har olika konstellationer, arbetsgrupper som liksom jobbar med olika delar. Så det är ett slags koordinerande arbete kan man säga, och se, okej, vad gör vi på de olika ställena, hur kan vi synka det här, vilken effekt kommer det de gör ha på den här delen av verksamheten och sådär. Så det är väldigt mycket koordinering. Och som sagt, det är två delar skulle jag säga som jag brinner för. Det ena är ju vad vi kan göra mot kund, som jag var inne på. Finns det andra beteenden vi kan uppmärksamma till exempel än de vi har haft tidigare, eller ska det vara andra nivåer och sånt. Det är liksom en del. Och den andra delen som jag är väldigt intresserad av, det är just internt mot de som jobbar. Eftersom jag själv utvecklade mitt spelberoende medan jag jobbade som grupp, så är det jag väldigt mån över hur vi jobbar med våra anställda för att minska risken att de utvecklar problem. För det är ändå sådär, om du jobbar med spel, då är det lätt att bli fartblind kring pengar. Det blir en väldig normalisering, vad är mycket, vad är lite. Både vad gäller hur mycket man spelar, hur mycket tid man lägger, hur mycket pengar. Det är lätt att bli lite fartblind i det där. Och då tycker jag det är väldigt viktigt att även lyfta det, att vi som jobbar med det här är i stor risk. Ja. Din roll, är det en ny roll när du började på Svenska Spel, eller fanns den tidigare? En kombo, ja, den fanns kan man säga. Jag kom in som koordinator och då fanns den rollen. Och sen nu så är jag specialist och den är väl ny i sin titel. Yeah. Men det är en ny organisation på gång, så den är liksom i sin plats där. Okej, anser du att då Svenska Spel tar ett större ansvar nu framåt mot spelmissbruk än vad de har gjort historiskt sett? Ja, men det skulle jag säga. Det har varit, och även när jag kom in, att det är väldigt stort fokus på spelansvaret och det upptar väldigt mycket av, det genomsyrar allt i företaget. Det känns som att vi har ganska, vi har ett stort ansvar, vi som jobbar med spelansvaret, men vi har också, liksom, det läggs mycket resurser och
allt behöver liksom gå igenom oss, kan man säga. Ja, just det. Ses ni liksom så här som partydödare då lätt? Så, nej, nu ska den här funktionen gå igenom Daniel Harre. Det får vi aldrig igenom. I grund och botten, så här, som spelbolag vill man ju att folk ska spela mer och man vill ta fram attraktivare produkter och på något sätt omsätta mer. Det är som vilket företag som helst. Det är ju inte svårare än så. Men får ni mycket, liksom, får ni skit av kollegor för att ni blir en bromskloss, eller hur? Nej, det skulle jag inte säga. Det är klart att det uppstår diskussioner ibland, ja. men som sagt, alla som jobbar med det här är fullt medvetna om att spelansvaret måste genomsyra alla produkter. Ja. Och det är klart ibland att man kommer i, liksom, i clinch, men det handlar kanske, det handlar liksom aldrig om huruvida vi ska prioritera spelansvaret eller inte, utan det handlar kanske snarare, okej, okay, men vilken väg ska vi ta? Yeah. Vilket av benen ska vi stå på här? Vilket av de här åtgärderna kommer ha mest effekt? Och där kan det ju ibland bli liksom att man går i clinch med varandra, för någon kanske tror att det här tror vi kommer ha bäst effekt, och yeah, någon annan tror det här. Men då handlar det helt enkelt om att samla in massa data, yeah, och analysera och testköra olika scenarion och se, okej, okay, nej, men, och sen får man helt enkelt implementera någonting och utvärdera det och se, får den här effekten som vi har önskat. Ja. Svenska Spel finns ju då, vi har ju turbolagen och vi har ju då ja, men, poolspels och ja, det är poker som hamnar i det i den sidan. Vilket av det finns det mest problematik kring? Lite det vi var inne på, men det finns inte hur många poolspel som helst som man kan spela, men du kunde sätta autospin, det kan vi inte göra på topptipset. Nej, och sen kan jag vara tydlig med att autospin är ingen funktion som svenska spel har heller. Det är något som vi aktivt har valt bort just för att det är ett riskfyllt beteende. Så det är också en sån grej som liksom, vad ska man säga, vi försöker utarbeta ett ramverk. Okej, vad ska vi förhålla oss inom? Yeah. Och att inte erbjuda autospin är en sån. Det är en typisk funktion som ni hade skjutit ner. Ja. Så det här är en riskfunktion. Ja, men precis. Det är inget, det har varit, nu vet inte jag, det har varit borta sedan långt innan jag började på Svenska Spel. Ja. Men det är lite det som kanske är vår uppgift, att liksom sätta ett ramverk. Att om du utvecklar en ny produkt så måste den hålla sig inom de här. För det här står inte vi för som bolag. Det. Och sen där innanför så har man utrymme att utveckla produkter. Men för att återkomma till din fråga, naturligtvis så är det så att ju snabbare spel, ju högre risk. Här är det så man kan se det. Så kan man säga, ju kortare tid det är från insats till utfall, ju mer riskfylld är en produkt. Ja. Mm. Ser ni, så ser till ni exempel ett, om du spelar på fotboll, så är att spela på nästa hörna mer riskfyllt än att spela på ett resultat. Just det. För det ena tar 90 minuter och det andra är kanske minuter, sekunder. Ja. Så ju kortare tid mellan insats och utfall, ju mer riskfylld produkt. Det behöver inte betyda att du automatiskt får problem med det, men risken ökar ju snabbare spelet är. Ja, men just det. Och det kan man ju bara tänka på sig själv. Ja. Om man har något och så tänker man, det kan jag, klassiska, det kan jag vinna tillbaka. Mm. Alltså det är bara att lägga ner den tanken. Ja, och den är ju svår i ett långtidsspel. Ja, men att man kan ha spelat på ett resultat och så har man lagt en viss peng. Ja, precis, så bara, nej, men det kommer inte gå in där. Så, nej, men då kan jag lika gärna spela. Vi kör andra halvlek. Ja, och så här bara, har det börjat och så går det emot det. Nej, men då trycker vi in en hörna. Ja, det är ju väldigt riskfyllt beteende. Att jaga förluster är ju en sån riktig röd flagg. Ja. Är det den tydligaste första röd flaggen? Eller finns det tydligare? Nej, det är nog en av de tydligaste första. Det och att du börjar ljuga om ditt spelande. Ja. Alltså om någon frågar dig hur mycket du spelar och du inte helt rakt och ärligt kan säga exakt hur mycket du har satsat, hur mycket du förlorar, hur mycket du vinner. Mm. Det är också en väldigt röd flagg. Att någonstans då så är det någonting inom dig som känner att nej, jag har nog spelat lite för mycket, eller jag skäms lite över det här. Jag kryddar sanningen lite. Det är också en jätteröd flagg. Måste vara för det börjar ändå. Där någonstans börjar du liksom spela lite i det dolda. Mm. Och då är det väldigt lätt, har du liksom gått över den tröskeln, då är det väldigt lätt att börja maska lite mer och lite mer. Mm. Men det måste väl vara en jättevanlig lögn? Ja. Alltså otroligt vanlig. Och det vet jag inte, ni kanske kan känna igen er om ni har gjort det någon gång. Ja, men absolut. Det behöver ju inte betyda att man har ett spelproblem, men det är ett beteende som är ett riskbeteende. Mm. Ja. Och
om det eskalerar, att du märker att man ljuger mer och mer om det, eller du dessutom lägger på ett beteende att du jagar förluster. Ja. Så har du två destruktiva beteenden, och sen kanske det kommer ett att du behöver låna pengar för att spela, då har du tredje. Ja. Och rätt vad det är så kanske du utvecklat ett problem. Så det gäller att som liksom spelare ställa de här frågorna till sig, skulle jag säga. Att liksom medvetandegöra sitt spelande. Ljuger jag om mina insatser? Känner jag ofta att jag vill vinna tillbaka pengar jag har förlorat? Lånar jag pengar? Mm. Spelar jag mer än vad jag har tänkt? Alltså att hela tiden ställa sig de frågorna. För liksom, kan jag svaret på de här? Mm. Och gillar jag svaret på de här? Om jag är ärlig. Och kan jag ta förlusten av det? Liksom så här, för jag ligger ju gladligen positivt, och då är det väldigt enkelt. Men kan jag omsätta de pengarna och bara gå back? Alltså det hade inte varit, jag hade inte varit askaxig om Frida hade frågat. Och sen är det också en intressant... Nej, men det är så. Ja, men spelar jag för att det är roligt, eller spelar jag för att vinna? För så kan jag känna. Jag personligen spelar jag för att jag tycker... Alltså, så här, jag har ett spelteoretiskt driv. Jag tror att jag kan omsätta en viss peng och bli lite bättre genom spelteori. Det är liksom, för jag gillar egentligen inte fotboll. Så det är jag tycker är kul. Men ibland kommer jag i period och bara, nej, men jag köper andelen, men jag tycker ju inte det är så roligt. Och då kan jag tycka det är befriande. Bara, nej, men nu köper jag inga andelar. Nej. Utan så här, ja, men då kan jag väl hålla upp en vecka eller två. Och det är också väldigt bra att testa om man så här, dras man in i det. För det är ju så lätt, man har ju mobil hela tiden. Ja, det måste, så här, måste ju finnas en glädje i det och ett nöje. Och det är klart att vinna är väl någonstans en liksom något man vill uppnå naturligtvis. Men om du spelar bara för att vinna, att det liksom är jakt på pengarna. Ja. Mm. Det är också en väldig varningsflagg, skulle jag säga. Ja. Om du, som när jag spelade på Autospin. Ja. Då hade ju spel för mig en gång i tiden var ju roligt. Det var något socialt att spela poker med kompisarna och gå och spela roulette och sådär. Men på slutet här, när det bara var Autospin i fickan, då fanns det ju inget nöje kvar. Då var det ju bara... För att jag ville ha en jackpot, jag ville få... Alltså, då spelade jag enbart för att vinna. Det fanns inget nöje. Och det är ett extremt destruktivt förhållningssätt i spel. Ja. Vad gör man? För nu har vi då massa lyssnare som har lyssnat här. Och man känner att man tickar i några av de här boxarna. Vad gör man åt det? Är det bara att gå in på spelpaus direkt, eller hur börjar man? Alltså det beror väl på om man själv upplever att man har ett problem. Alltså men jag tänker, nu har jag tickat i boxarna. Ja. Jag kanske inte själv ser det som ett problem. Men jag hör att vi säger att det kan bli problem, eller det är faktiskt redan problem. Jag skulle säga att ett bra första steg kan faktiskt vara att prata med någon annan som vet vad det här handlar om. Och då kan man antingen höra av sig till Spelberoendes Riksförbund eller Spelfriheten eller någon annan sån här organisation där människor som själv har erfarenhet kring spelproblem. Där kan du kontakta även om du inte upplever att du har, men du kanske har frågor. För alla de personerna i de här organisationerna har ju egen erfarenhet och har också befunnit sig på ett ställe när det var jätteroligt och kan kanske dela med sig om vad var det som gjorde att det eskalerade hos mig. Eller? Ja. Och du kan även fundera då om du har tickat av de här boxarna. Okej, men har jag satt upp begränsningar för mig själv? Har jag använt spelbolagens gränssättningar? Har jag en budget för vad jag ska spela? Om jag inte kan hålla mig inom det här, vad ska jag göra då? Att du liksom någonstans börjar lägga upp en plan för vad är nästa steg om jag känner att det här... Om jag tickar ännu en box, vad ska jag göra då? Ja, men precis. Och jag tror att jag antar att de inte dömer dig. Alltså så här, man kan ringa och känna att man inte blir nedtryckt i skorna. Ja, nej. Utan det är så här, det är era kompisar på andra sidan. För väldigt många uttrycker att... Alltså du kan söka hjälp hos vården eller prata med en kompis eller en kollega eller... Men alltså väldigt många uttrycker att det är första gången man pratar med en annan som har haft ett spelberoende. Eller vad. Det är först då man liksom förstår, eller den personen förstår exakt vad man går igenom. Yeah.
Oavsett om det är att du har utvecklat ett problem eller är på väg eller är orolig för dig själv eller för någon annan för den delen skull. Du kanske har någon kompis som du ser ticka i många av de här boxarna. Yeah. Om inte den personen vill prata med någon, nej okej, men då kanske ändå jag som närstående behöver prata med någon för att vad kan jag göra liksom? Yeah. Kan jag finnas där? Okej, så organisationen finns både för den som kan hamna i missbruk eller är i missbruk, men också för om man bor ihop med någon. Ja. Eller har en kompis, så kan man också ringa som anhörig eller närstående. Precis. Och få ett bollplank. Ja. Det är superbra. Så var det ju just med, när jag var på Spelfriheten och vi var ute hos fotbollsklubbarna och liksom föreläste. Efteråt så var det ju flera som hörde av sig, både för att de själva kände okej, men jag trodde jag hade spelat för så här mycket den här månaden, men det visade sig när jag väl går in och kollar att jag hade spelat för 5 gånger så mycket. Mm. Vad kan jag göra? Det. Men även många som ringde in och sa okej, men jag är orolig för en lagkamrat. Ja. Jag ser liksom tecken här som är, vad kan jag göra? Och det tror jag också är supervanligt. Man är inte medveten om mängden pengar. Även att det finns på Svenska Spel kan man gå in och kolla historik. Mm. Och liksom så här, men det är man... Där går man väl inte in så ofta. Jag vet inte ens vad den knappen är. Nej, men den är i menyn spelhistorik. Mm. Okay. Får man 12 månaders statistik där på... Det är något jag verkligen kan rekommendera för alla, både era lyssnare och er själva. Alltså om man spelar regelbundet, stämmer av det där och stämmer det med min uppfattning av vad jag har spelat. För det är ofta där det diffar att men jag tror jag har spelat 5000. Och så gå in och kolla historiken. Okej, det var 17 denna månaden. Mm. Jag var lite off. Det är väldigt sällan fel åt det önskade hållet. Nej. Men det är också samma sak där, att om du spelar poolspel till exempel en gång i veckan, då har du förmodligen bättre koll på vad du har spelat än om du till exempel spelar nätcasino eller något snabbt spel där det liksom rullar hela tiden. För då omsätter man mer. Man vinner mycket oftare. Men du förlorar också, då är det svårare att hålla koll på liksom plus och minus. Så därför kan jag rekommendera alla att med jämna mellanrum faktiskt kolla historiken. Ja. Och även då, jag skulle säga att ett riktigt verktyg är att liksom planera sitt spelande. Alltså jag har tänkt att jag ska spela för så här mycket den här månaden. Och regelbundet efter, men gjorde jag det? Kolla historiken. Mm. Så länge du gör det, då håller du dig till det som du själv har tänkt, att du känner att du har råd och sådär. Men om du går in och kollar historiken, men jag satte 4 gånger så mycket. Har jag råd att lägga det varje månad? Mm. Nej, det har jag kanske inte. Nej, då är det ju ett problem här mot vad du initialt kände att du hade råd att spela och vad du faktiskt spelade. Ja. Mm. Och så känner man nu då att man har den typen av problem, så är det ju... Första måste ju vara att sätta en gräns på Svenska Spel eller på vilket bolag du nu än spelar på, att sätta gränsen där så att man inte kan. Ja, så att man får hjälp liksom med det där. Ja, för det finns ju digitala verktyg. Ja, precis. Men sen måste man ju också inse sin problematik i sig själv. Självklart. För på något sätt, man är ju inte, det är att man börjar väl ljuga för sig själv. Mm. Men så här, sätta de digitala verktyg som finns och sen utesluta sig från dem om man har problem. Precis. Och där skulle jag säga att det är väldigt viktigt med de här egna gränssättningarna, att det är något du ska göra i början, alltså när du börjar spela. När du blir kund hos ett bolag, då ska du fundera kring det här. Ja. Mm. För om du väl har utvecklat ett problem, då kan du sänka dina gränser, men det kommer inte hjälpa för du har redan utvecklat ett problem. Ja, just det. Så då kommer du hitta andra vägar eller skaffa konton hos flera bolag eller börja spela olicensierat. Ja. Alltså, du kommer liksom hitta vägar runt det, så det är viktigt att sätta de här gränserna medan du mår bra i ditt spelande för att du ska fortsätta må bra i ditt spelande. Ja. För när du väl mår dåligt i det, då är det för sent att börja liksom sätta... De gränserna blir liksom illusioner om du har utvecklat ett spelproblem. Ja. Då kommer inte då är det liksom avstängning som gäller, då ska man inte spela. Ja. Jag var på ett kalas med då var de i åldern runt 18 år. Jag får uppfattningen om att när vi var 18 år och gick i skolan, då var det väldigt få som spelade av klasskompisarna. Ja, men då var det något VM och då sa han att alla satt och bettade. Det känns som att spelproblematiken bland unga är eskalerande, eller kan bli.
Det är intressant. Spelinspektionen hade ju ett seminarium kring det här, om det var förra måndagen tror jag. Okej. Okay. Kring unga spelande, eller om det var nu i måndags kanske. Ja, men just att de ser en ökning i spelande och spelproblem hos yngre människor. Mm. Jag tror CAN gör en sån här skolundersökning varje år, och där hade det ökat ganska markant i, om det var killar andra år på gymnasiet eller vad det är. Sådär. Så man ser en ökning, men därför är det också viktigt, och det gör även vi på Svenska Spel, att man liksom är extra noggrann med unga spelare. Vi har betydligt andra gränser, lägre gränser. Och beteenden, riskbeteende bedöms mycket hårdare om du är yngre och sådär. För att men det, där är man det är en grupp man behöver skydda. Liksom. Ja, men i tvåan på gymnasiet där man är under 18 år va? Nej, men du fyller ofta 18. Man fyller 18 då. Okej, ja. Låter rimligt. Och där vet jag, det har funnits tidigare forskning och sånt där som Folkhälsomyndigheten har kommit med, att om du spelar mycket datorspel innan du är 18 och kanske spel med lootlådor och den typen av, då är det också större sannolikhet att utveckla spelproblem. Det är liksom det är lite man samma... fasar in i. Ja. Ja, vi växer upp med en generation där pengar är en sifferkombination. Så är alltså så här, vi är ändå uppvuxen alla i det här rummet med att pengar, det är en, ja, men så jag fick 50 röret med inkronor. Ja. Då fick man, såg man värdet på ett helt annat sätt. Det känns som att det här kommer bli ett ökat problem, vilket känns djupt tragiskt. Jag vet inte om jag håller med dig helt kring det där. För står det 100 kronor när man kollar sitt saldo, om man inte har de som inte har haft kontanter, om man säger så, där blir ju nollan samma sak som liksom, det kan jag köpa, det är tomt i fickorna. Men du kan helt plötsligt få 200 kronor extremt enkelt på kontot. Du kan man ju inte delbetala en insättning på Svenska Spel. Nej. Men det är inte så svårt. Nej, men jag menar alltså att man inte får känsla för pengar för att det inte finns sedlar att hålla i. Det är jag inte helt säker. Nej, okay. Det håller jag nog inte med dig om. Nej, okay. Men den, jag kan ta honom. Ja, men verkligen. Men du, jag skulle vilja bara ta ett litet steg tillbaka där. Hur ser det ut med spelberoende gällande poolspel? Har du någon uppfattning kring om det är mer eller mindre? Eller hur? Alltså det som jag var inne på innan. Alltså, ju längre tid det är mellan insats och utfall, desto mindre risk. Men sen naturligtvis finns det folk som har utvecklat ett spelberoende bara på poolspel. Ja, just det. Men det är ovanligare. Ja. Och sen är det väldigt svårt att säga, för ofta så är det ju en kombination. Många spelar ofta på många saker. Mm. Man kanske både spelar poker och poolspel och nätkasin och köper lotter. Alltså det beror ju liksom på. Och köper du bara lotter, då är risken ganska liten. Den finns ju fortfarande där. Mm. Och det finns de som har utvecklat problem bara på den vägen också. Men de är betydligt mer sällsynta än folk som spelar en massa olika spel och snabba spel. Och så det är de förekommer i alla kategorier. Men det kan vara intressant att veta med till om man spelar. Att känna till det. Att ju snabbare spel jag spelar, desto högre risk är det. Mm. Och det är också viktigt att lyfta att man utvecklar en tolerans kring det där också. Om jag hela mitt liv har spelat på Stryket en gång i veckan och sen börjar spela på hörnor och gula kort och det här, då kan jag få väldigt svårt att gå tillbaka till att bara spela Stryket igen. För har jag liksom vant mig vid den här snabba belöningen som jag får med ett livebet, så kommer det kännas väldigt långsamt att behöva vänta på en hel match. Så det är ändå viktigt att ha med sig som spelare att när jag kliver över den här tröskeln och gör det här, så måste jag vara vaksam, för det kan vara svårt att backa. Mm, just det. Och det är samma även om du börjar spela flera spel samtidigt, till exempel. Att, jag har ju träffat i min roll som ordförande för Spelmodellers Riksförbund, träffade jag jättemånga pokerproffs som har varit det och livnat sig på det. Men någonstans kanske börjat spela slottmaskiner eller annat i väntan mellan turneringar. Och, och rätt vad det var så blev poken för långsam. Då hade man inte tid att sitta och vänta på rätt hand. Eller sitta, utan då hade man liksom vant sig vid det här snabba spelet. Mm. Och då behövde du det. Just det. Och det är, då kanske jag går in och spelar 20 bord samtidigt i poken för att uppnå den här snabba. Just det.
Men, svenska... Och du kan ju göra det kanske utan att ha problem, ja, men risken att utveckla problem ökar ju markant. Ja. Ja. Det svenska spel bygger ju ut våran poolspelsportfölj hela tiden. Vi fick ju fullträff för, ja men nu är det väl ett år sedan eller två. Vi ser fler och fler topptipset kuponger på lördagar och söndagar. Ser du en problematik i det? För de skapar ju nu då lite ett snabbare tempo i poolspelsportföljen. Jag vet inte, vi kan ju få en, ja men... Både natttopptipset och powerplay-topptipset, nätter och så vidare. Jag ska ärligt säga att jag är inte jätteinsatt i de specifika produkterna vi har. Som jag var inne lite innan, så är jag inte jätteinsatt i alla på grund av min bakgrund. Så dyker jag inte ner i varje typ av spel. Det jag vet är att de olika spelen vi har är ju utifrån efterfrågan. Yeah. Att man har lagt till fler och det är fler spotter och lite olika vinstplaner och sånt på olika poolspel. Sen är det ju fortfarande så att poolspel är ett förhållandevis långt, även om du har kortare spann än en vecka, så är det fortfarande ett ganska långsamt spel från insats till utfall. Men det är klart att ju fler produkter, ju fler oftare. Om jag är en sån som känner att jag vill spela på alla dem. Ja, det är klart, då kanske risken ökar att jag också utvecklar problem. Just det. Men då handlar det också om att gå tillbaka till det här. Att, har jag ett behov av att spela alla de här? Har jag behov av att spela på alla spotterna? Eller har jag... varför spelar jag? Ja, just det. Viktig fråga att ställa sig. Ja, men givetvis. Verkligen. Jag ser att vi börjar närma oss 45 minuter. Tänker att vi skulle kunna prata om detta i stort sett hur länge som helst. Våra frågor tar kanske aldrig slut, men, och inte dina svar heller ska sägas. Men jag tänker ändå att vi ganska snart ska försöka avrunda. Har du någon sista fråga, Fredrik? Nej, men det är ju bara vikten till hjälp. Liksom. Än en gång bara så här, hur skapar jag den lättast? Men då är det ju, jag tänker bara vi kan repetera det, då är det ju till exempel via vilka organisationer ska vi vända oss till nu då? Jag tänker att vi lägger det i avsnittsbeskrivningen också. Ja, men jag tänker det finns ändå ganska många organisationer idag som kan hjälpa till. Dels kan man ringa stödlinjen, men sen har vi ju Spelberoendes Riksförbund, Spelberoendegruppen, Spelfriheten och GA, Gamblers Anonymous. Alla de är organisationer du kan få prata med andra, både anhöriga och spelare. Yeah. Och det skulle jag ändå säga är ett viktigt steg. Och sen, jag och min sambo, vi har också de senaste åren varit ute och föreläst en del till vårdcentraler och andra som arbetar kring det här. Så att de ska lyfta upp och kanske börja fråga om spel när man söker hjälp för oro, ångest, depression och sådär. För väldigt många jag har träffat genom åren har faktiskt sökt vård, fast man har inte sökt vård för spelproblem, utan jag har kanske haft svårt att sova eller jag har ångest eller spelet har varit grunden, och vanligtvis så får man frågor kring alkohol, drogvanor och så vidare, men spel glöms ofta, men det är samma, vad ska man säga, det är samma symptom för de som spelar. Så jag tror det är viktigt att vi också våga prata kring det och våga fråga en kompis eller en kollega som man är orolig för. Ja. Hur den mår i sitt spelande. Ja, men precis. Superviktigt. Ska vi säga så? Ja, men jag tror så det. Vi knyter ihop påsen där med att känner du nu så här på något sätt av det som vi har pratat om här just nu, eller du känner någon som du tror behöver en hjälpande hand eller vad det än är, så ta tag i det. Sitt inte bara och vänta, utan ta tag i det vare sig det gäller dig själv eller en kompis. Det kommer ju leda till att alla mår bättre i slutändan. Vi är otroligt tacksamma, jag vill gärna kalla dig Fredrik, jag fattar inte det, Daniel, att du har tagit dig tid och kommit hit till oss. Jätteglada för det. Det har varit en jättefin stund, tycker vi. Vi hoppas att ni också fattar, ni som tittar och lyssnar, att det är lätt att beskylla oss för någon form av dubbelmoral när vi ägnar nästan en timme åt att prata om spel och sen så ägnar vi 45 minuter, en timme till att prata om detta. Men jag vill bara vara noga och tydlig med att vi vill ju både och, eller vad man ska säga. Vi vill ju att vi ska kunna spela och ha den som en hobby och att det ska vara kul, men vi vill att ni ska vara vakna och vaksamma över problemen och problematiken som finns och ta ansvar i det. Det önskar vi. Om man nu då vill komma i kontakt med dig, Daniel, hur gör man då? Kan man det?
Ja, men det kan man göra. Det lättaste är att söka upp mig på LinkedIn och slänga iväg ett mejl eller en fråga om man har någonting. Jag svarar jättegärna på frågor kring både om man känner att man har problem eller om det gäller föreläsningar eller frågor kring jobbet på Svenska Spel och sådär. Så det är bara att jag hör av sig. Ja, men super. Lysande. Man kan givetvis ta det genom oss också. Vi passar det vidare om det skulle vara så. Vi ställer upp. Absolut. Om det behövs alla dagar i veckan. Vi säger tusen tack. Ha nu en riktigt fin jul. Ja, men tack. Ha ett gott nytt år. Tack. Tack så mycket.